Tack Leif, vackert. Känns högtidligt att stå här igen, det var ett tag sedan för mig i alla fall. Jag vet att ni började fira gudstjänst här förra söndagen. Men nu är vi igång igen med ett vackert tak till att börja med. Det är fantastiskt. Daniel Back heter jag och jobbar med socialt arbete här på templet. För dig som inte visste det innan. Och idag har vi satt rubriken Var är mitt hem? Jag tycker det känns lite hemma att stå här i alla fall. Det är inte första gången jag står och predikar, utan det känns gott att få vara hemma och stå här. Men vardagligdags så möter vi en hel del som inte har ett hem här på templet. Kanske är det en viss hemkänsla man kommer hit för att få. För att man saknar ett hem i praktiken. Hemlöshetsproblematiken i Stockholm är djup. Och varje dag så har vi någon hemlös i vårt café som besöker oss. Det kan handla om missbruksproblem som har gjort att man har fått problem med socialen. Eller att man har hamnat mellan paragrafer i vårt socialsystem. Eller större händelser i livet kanske. Att man har råkat ut för en skilsmässa eller har gått i pension som gör att inkomsten sänks radikalt. Väldigt sällan, men ibland så är det också självvald hemlöshet. Sen har vi en stor grupp papperslösa och EU-migranter som är hemlösa. Och vi försöker då dra vårt strå till stacken genom att öppna kaféet 2 kvällar och nätter i veckan från november till mars, där man som EU-medborgare kan anmäla sitt intresse i Korskyrkan för att sen bli tilldelad en plats någonstans i Stockholm. Och 12 av de platserna har vi här i vårt café. Om det skulle finnas intresse av att hjälpa att stödja den akut utsatte i nöd, så finns det möjlighet att anmäla sig som volontär till det projektet till mig. Nu kommer vi också ha en anställd samordnare från Ny Gemenskap som kommer att sköta det. Så jag får lite lättare arbetsbörda i det projektet som görs i samarbete med Östermalms kristna råd. Jesus säger så här i Matteus 26. De fattiga har ni alltid hos er. De fattiga har ni alltid hos er. Man kan ju tycka det. Vi sätter stopp för olika saker enligt kommunikationsavdelningen i Frälsningsarmén. Och det är gott. Vi ska sätta stopp för hemlöshet. Samtidigt så kommer den alltid att finnas. Staten kan inte fixa det här. Ja, men jag betalar ju skatt. Det här ska ju de klara av, kanske någon säger. Men det går inte att utrota fattigdom och hemlöshet. Och vi har alla ett ansvar att på något sätt hjälpa till. Nu kommer inte den här predikan att hamna om hemlöshet i första hand, men vi kommer att knyta ihop det lite på slutet, utan det kommer att handla om ditt och mitt hem. Och vi ska läsa en text ur Jeremia bok kapitel 22, där profeten bannar Israels kung Jojakim för hans utsugande attityd och vräkiga bygge. Och vi läser från vers 13 till 16 i Jeremia 22. Ve den som bygger sitt hus med orättfärdighet och murar övervåningen med orätt, som låter sin nästa arbeta utan betalning och inte ger honom lön. Den som säger, jag ska bygga ett väldigt hus med rymlig övervåning, förse det med fönster och paneler av cederträ och måla det lysande rött. Är det av vår kung och pråla med cederträ? Tänk på din far. Far är Josia, kung Josia som var rättfärdig inför Gud. Han åt och drack och gjorde det som var rätt och riktigt. Då gick det honom väl. Han värnade den svages och fattiges rätt. Då gick allt väl. Är inte det att känna mig, säger Herren. Cederträ. Det var så intressant, för när jag satt och förberedde den här predikan
lite slutligt igår, så fick jag precis när jag läste de här texterna en notis på min telefon från Blocket. Och det har jag inte fått tidigare. Jag tror att jag har gjort en uppdatering som har gjort att det här blockeringen för notiser försvann. Men det stod så här: hur inreder du ditt hem i höst? Möbler och heminredning trendar på Blocket just nu. Välkommen in och fynda. Det tycker jag passar väldigt bra till min förberedelse. Och kanske var det slumpen, eller kanske var det en bekräftelse från Herren omkring hur han tänker om vårt västerländska liv. För vi bor väldigt bra i Sverige. Hälften av alla svenskar bor i villor, ofta fina villor. 70% av alla barn som växer upp i Sverige bor i en villa. 60% av alla ungdomar bor i en villa. Och inte sällan så behåller man sitt stora hus när tonåringarna har växt upp till unga vuxna och flyttat ut. Det finns gott om utrymme inomhus i vårt land. I Stockholm ser det lite annorlunda ut, för där finns det fler bostadshus. Men de flesta lever väldigt bra även här. Och om man ser historiskt sett så lever vi egentligen alla som kungar och drottningar i den här tiden vi lever i. Och ändå, hur många kronor går åt till lyxrenoveringar av kommunala fastigheter, hyresrätter, för att de redan höga priserna ska höjas ytterligare? Jag tänker på Jeremias ord där, att bygga en rymlig övervåning och förse med fönster och cederträ, som var den mest lyxiga produkt som man importerade från Libanon på den här tiden. Ska måla dem i lysande röda färger. Behövs det verkligen? Hur viktigt är det för oss att leva top notch? Det är sällan man får rynkade ögonbryn när man beskriver hur man har renoverat sitt hus. Ofta möts man istället av: åh, vad roligt för dig. Fantastiskt att du har fått det lite finare hemma. Sen att det kostade 200 000 kronor, det är inte så viktigt. Men andra val kan man rynka mer med ögonbrynen åt kanske, och tycka och tänka. Men det är på något vis okej i vår kultur att vi satsar väldigt mycket resurser på våra egna hem. Och frågan är, hur olik Joakim är vi? Han litade på stödet från Egypten. Och under tiden som han byggde det här så var juda folk under förtryck. Det var en osäker tid. Han tog chansen att på den korta tid han hade försöka bygga så mycket som möjligt. Att vältra sig i lyx när tiden fanns. Men när Jeremia konfronterar honom här så har han inte bara det här skrytbygget i centrum, utan han kontrasterar hans handlande mot sin fader Josia. Och han säger att din fader, han värnade den svages rätt. Han tänkte på den utsatte. Och kanske hänger det lite ihop. Att om man tänker väldigt mycket på sitt eget och bygger sitt eget, så får man inte heller den tiden och det engagemanget för den svage som man skulle kunna haft. Och jag tror också att det är svårare att låta flotta ställen bli föremål för inbjudningar av människor som den som Alf Gunnar träffade på tunnelbanan. Kanske luktade lite. Kanske måste det vara väldigt, väldigt fint innan jag vågar bjuda in någon som kan ta del utav de här kollektiva resurserna som jag tycker att jag förtjänar att äga. Det är lite hårda puckar, men jag tror vi kan ta det faktiskt.
Var är vår hemkänsla? Var känner jag mig hemma någonstans? Det kan vara ett svårt begrepp, för att vi kan ha olika bilder av hur vårt hem har sett ut. Men någonstans innerst inne så känner vi alla, tror jag, var jag känner mig hemma. Var jag känner mig trygg. Det känns gott att landa på Arlanda efter en utlandsresa. Man kommer hem till Sverige. Skönt. För mig känns det härligt att komma till Dalarna, där folk talar som jag. Och jag smittas och blir ännu mer tydlig i min dialekt. Det är lite hemkänsla för mig. Borta bra men hemma bäst, säger man ju. Och det känns skönt att komma hem till min lägenhet där jag vet var allt finns. Och jag kan pusta ut, vila i soffan. Det är gott här på templet också om dagarna faktiskt. Det är en hel del hemkänsla även här. När Marcus bakar bullar och det luktar hembakt i köket. Då känner alla att här känner vi hemkänsla. Var känner du dig hemma? Är templet ditt hem? Är familjen din familj? Är församlingen här en del av din och min familj? Vilken atmosfär är viktigast för dig? Jag tror vi känner hemkänslan när vi känner trygghet, tillhörighet. Jag kan slappna av, vara mig själv. Där det finns omsorg och kärlek. Och vi behöver alla få ha en sån plats i våra liv. Och samtidigt så ska vi läsa en text från 5 Mosebok 8. Där Mose talar så här. Akta dig för att glömma Herren din Gud och försumma inte att hålla hans bud, föreskrifter och stadgar som jag idag ger dig. När du äter dig mätt och bygger fina hus att bo i. När dina kor och får förökar sig. När du får mer av silver och guld och allt vad du äger förmeras. Akta dig då för att i högmod glömma Herren din Gud som förde dig ut ur Egypten, ut ur slavlägret. Och det här är liksom andra sidan av att ha ett hem. Att det kan bli lite för hemtamt. Att det kan bli lite för tryggt. Att det kan bli lite för mycket av den här känslan. Det känns så skönt. Jag stannar hemma. Jag slår ner mina bordpålar lite för djupt i den här jordiska tillvaron. Frestelsen att äga själv. Våra tillgångar, våra hem kan också bli avgudar, som vi läste i den här texten. Även nationen Sverige kan bli en avgud. Den kultur, den tillhörighet jag känner när jag landar på Arlanda kan också den var en slags avgud om det är det viktigaste för mig. Om invandrare börjar göra konkurrens med den här hemkänslan som jag känner i nationen Sverige. Då behöver jag vara lite uppmärksam på mina känslor. För så här står det i Efeserbrevet 2 omkring hem. Från vers 19 till 22. Alltså är ni inte längre gäster och främlingar utan äger samma medborgarskap som de heliga och ert hem är hos Gud. Ni har fogats in i den byggnad som har apostlarna och profeterna till grund och Kristus själv till hörnsten. Genom honom hålls hela byggnaden ihop och växer upp till ett heligt tempel i Herren. Genom honom fogas också ni samman till en andlig boning åt Gud. Hemmet hos Gud. Jag tänker på en sång som jag gillar mycket, som nästan är lite som en vaggvisa.
Som när ett barn kommer hem om kvällen och möts av en vänlig famn. Så var det för mig att komma till Gud. Jag kände att där hörde jag hemma. Där hör jag hemma. När jag får komma hem till Gud. Att lära känna Gud är också att lära känna sin sanna hemvist. Och jag tror att om vi får det, om vi får känna den här känslan som den sången uttrycker, då kommer vi också få rätt perspektiv på våra jordiska hem. Hebreerbrevets författare säger så här omkring trons hjältar i vers 13 framåt. I tro dog alla dessa troshjältar utan att ha fått vad de blivit utlovade. De hade bara sett det i fjärran och hälsat det och bekänt sig vara gäster och främlingar på jorden. De som talar så visar att de söker ett hemland och att de, om de inte hade sökt det landet som de lämnat, kunde de ha återvänt dit. Men nu längtar de efter ett bättre land, ett i himlen. Att få längta efter någonting annat. Att trots att vi har det så bra, få längta till någonting annat. Den längtan är viktig. Lärjungarna hade sitt hem hos Jesus. När han lämnar dem så upplever ju de en hemlöshet. Man ser det i apostlagärningarnas början. Och Jesus kommer då med tröstens ord till dem. Att han kommer tillbaka till dem igen. Och ska ge dem deras rätta hem. Och så här står det i Johannes 14, vers 1-3. Känn ingen oro, tro på Gud och tro på mig. I min faders hus finns många rum. Och det är kanske där de här prydliga övervåningarna med röda paneler finns i cederträ. Det kanske är där de är, men vi får vänta lite. Skulle jag annars säga att jag går bort för att bereda plats för er? Om jag nu går bort och bereder plats för er, så ska jag också komma tillbaka och hämta er till mig för att ni ska få vara där jag är. Just nu byggs ditt hem. Men det är inte precis här och nu du får ta del av det. För en del av oss så dröjer det inte så länge innan vi får bosätta oss för evigt i det hem som just nu byggs för just dig tillsammans med Jesus. För andra så återstår många år här. Men det är där vårt hem är. Och fram till dess så finns en hemkänsla ingjuten i ditt och mitt hjärta om vi har tagit emot den helige ande. För Jesus säger, jag ska inte lämna er ensamma, inte nu heller under den tiden ni vandrar här, utan jag ska ge er den helige ande som ska komma och bo i er. Och det boendet som vi sen ska kunna få ta del av i evighet, den hemkänslan har redan flyttat in hos dig och mig. Kanske är det lite kaffesump i filtret. Det når inte riktigt igenom. Men bönen kan få dig att få tillbaka hemkänslan igen. Få den rätta kontakten med Gud. Få den rätta friden, tillhörigheten. Som är långt utöver tryggheten i den här nationen. Som inte blir rädd i första hand för döden. För vad som ska hända i världen. För du är tryggt förankrad i ditt hem som inte är beroende av yttre omständigheter. Så hur använder vi då våra hem utifrån det perspektivet? Jo, som gåvor från Gud, som någonting vi får förvalta en kort tid, som inte bara är till för oss själva alltid, som naturligtvis är en plats för oss
att hämta kraft, att få en trygghet, men också en plats där man kan bjuda hem andra. Om man har en god hemkänsla, familj, så kan det få vara en plats där fosterbarn kan få plats, kanske ensamkommande flyktingar. Jag har flera av mina vänner som har tagit emot ensamkommande afghanska ungdomar som har blivit välsignade av att få ta del av ett hem. Och där också familjen har fått känna att det här har betytt enormt mycket för dem. En rikedom. Att tänka på sina ägodelar, sina lägenheter, fritidshus, villor, allt vad det är, för någon annans skull. Ja, men det är så svårt och det är så krångligt och man vet aldrig vad folk ska bete sig och hit och dit. Det vet man aldrig. Men prata med mig så kan jag se till att vi löser praktiska bekymmer. Jag och Kiki har stångat oss nästan blodiga i det här. Att få lös platser för hemlösa människor som vi litar på. Som vi kan gå i god för. Men det är svårt att hitta människor som kan ta ett sånt ansvar. Att upplåta ett rum. Någonting som kan göra att den som är hemlös kan få någonstans att bo. Och det beror på en mängd olika saker. Och det kan vara goda förklaringar. Och det kan vara lite mer tveksamma ibland. Vi har alla en rätt att säga nej. Men vi har också en möjlighet att säga ja till Jesu ord till oss. Jag var hungrig. Jag var törstig. Jag var hemlös, säger han. Jag var hemlös. Och kanske det är så att Jesus finns här på kåren lite då och hälsar på och knackar på ditt och mitt hus och frågar, får jag komma in? Kanske kan du utmana någon annan om inte du har möjlighet att upplåta något rum. Det här blir väldigt konkret och lite obekvämt. Men Jesus har aldrig sagt att evangelium och att följa honom ska vara en bekväm resa till evigheten. Utan han utmanar oss gång på gång att ta ett ansvar för honom själv, för den hemlöse. Åtminstone jag har trott och tror att Frälsningsarmén är de som går lite längre. Som vill visa att det vi verkligen talar om är på riktigt. Vi vill försöka leva som vi lär. Vi är kända för det åtminstone. Och här känner jag en frimodighet att utmana lite mer än på kanske många andra platser. Kanske inte så många vet, men Isak, när han hade sin tjänst här, så hade han en hemlös boende hos sig under större delen av sin tid som biträdande kårledare här. Det gick bra. Jag brukar göra det när jag åker bort. Försöka se till att någon kan bo där när inte jag bor där. Jag bor. Man försöker att göra någonting med sina ägodelar. Och du kanske inte har de kontakterna med hemlösa, men jag har det. Så om du har möjligheter, kom till mig. Ge dina bidrag. De är väldigt konkreta. Så låt oss ta steget längre, sträcka oss lite längre. Så att vi inte fastnar i den här materialistiska världen. När man ger så får man också så mycket tillbaka av det himmelska. Att inte bli för bekväma. Att våga tro på att Gud löser saker. Att leva som om vårt hem verkligen är i himlen. Amen. Fader, tack för att vi får ha det här hoppet till dig. Och tack för att vi slipper slå ner bopålarna i den här oroliga världen. Där allt helt plötsligt kan tas ifrån oss av olika anledningar. Tack för att vi får ha något mycket mer bestående. Och vi som har ett tryggt hem, vi tackar dig för det.
Vi prisar dig för att vi har fått nåden att bo under tak och att vi kan få känna att vi får ha ett hem som är vårt, som du har gett oss förtroende att använda för en tid. Herre, vi prisar och lovar dig. Vi tar ingenting för givet. Och vi ber att du ger oss tankar nu på hur vi på bästa sätt ska använda de gåvor som du har gett oss. För dig själv som hemlös, som fattig, som svag. Tack för att du alltid löser saker när inte vi klarar dem. Vi överlämnar allting som är vårt i dina händer just nu. Och vi säger till dig, Jesus, ta det. Gör det som du vill med det som vi har fått från dig. Vi gör det, Fader, i Jesu namn. Amen.